35-33, lesa kohunarna, kan beriame o, arvi niu, i parentes seta, subtraeme et, subtraer i parentes do, subtraeme tfu, multiplicerame i parentes 3 zeta, andarame fira, elikame, hoi. Vi multiplicera in niu, til boda term, sarvi niu zeta, subtraer med niu, subtraer med negative 2, multiplicera til boda term, so we have negative 6 zeta, so negative 8, elika me hoi. Vi förenklar, so for vi 3 zeta, minus 17, här är minus 17, elika me hoi. Vi adder båda led med 17. Så att det här är 0. Så har vi 3 zeta. Är lika med 24. Delar vi med 3. Delar vi med 3. Så har vi zeta. Är lika med. Vad blir det? 8. Så detta på B. Ardo 4 multiplicera med 10 minus 3x i parentes. Subtraer med 3 multiplicera med 16 minus 5x i parentes. Är lika med 1. Vi multiplicera in 4. Så har vi 40. Och sen negativ 12x. Och sen vi multiplicera in negativ 3. Vi har negativ 48. Sen, negativ negativ blir positiv 15x. Är lika med 1. Förenklar. Så har vi 40 och negativ 48. Det blir negativ 8. Sen negativ 12 där. Och 15. Så får vi positiv 3x. Är lika med 1. Adderar vi båda led med 8. Att den här är 0 så har vi 3x. Är lika med 9. Vi dividerar båda led med 3x. Nej, med 3. Inte 3x. Med 3 bara. Så att vi har x ensam så har vi 3. Så vi tittar på C. Vi har 2. Multiplicera med. X adderar med 1 i parentes. Subtraer med 5, multiplicera med x minus 3 i parentes, är lika med 5. Så, vi multiplicera in 2 där, till båda term. Så vi har 2x, addera med 2. Gör också med negativ 5. Här är negativ 5x, addera med 15, är lika med 5. Förenklar vi, så vi har negativ 3x, den och den blir negativ 3x. Och sen addera med 17, är lika med 5. Subtraherar vi båda led med 17. Så att den här är 0, så har vi negativ 3x, är lika med negativ 12. Dividerar vi båda led med 3. Negativ 3 menade jag. Så har vi x är lika med 4. Titta på D. Så har vi 3. Multiplicera med 20 addar med y. Subtraer med 2. I parentes alltså. Negativ 2 multiplicera med 5 addar med 2y. I parentes. Är lika med 40. Vi multiplicerar in så får vi 3 där till båda term så får vi 60. Och där med 3i. Och sen negativ 2 där med 5 och 2i. Så har vi negativ 10. Och där subtraer med 4i. Är lika med 40. Förenklar vi. Så får vi 50. Minus i. Den här blir
negative 1 kvar, er lika med 40. Subtraherar vi båda led med 50. Den här är 0, så har vi negativ i, är lika med negativ 10. Dividerar vi båda led med negativ 1, eller bara negativ, så i är lika med 10.